AI är på alla släppar och är ju verkligen här för att stanna. Jag använder AI dagligen och för oss som planerar och analyserar event så är det speciellt effektivt. Man kan använda AI för att skriva inbjudningar till att analysera eventdata, you name it. Jag använder ju såklart våra AI-verktyg i Lyti men också övriga verktyg som finns där ute. I denna session kommer vi få att höra till Anna Wallin, coach i presentationsteknik och retorik på MySpeaker. Hon kommer att prata om retorik, talarförmåga och hur viktigt det är att faktiskt vässa sina talarskills. Hon kommer även prata om deras AI-superassistent Rhetorich. Och jag har faktiskt använt den här assistenten på en av mina tidigare event och analyserat vad jag är bra på, men vad jag kan förbättra som talare. Det här kommer vara jättespännande, det är lite utlämnande, så det är lite läskigt. Men vi får se hur det blir helt enkelt. Så jag välkomnar Anna Wallin upp på scen och tusen tack för att du är här med oss idag. Tusen tack Antonia, härligt att vara här idag. Jag heter Anna Wallin och jag är Rhetorich coach på MySpeaker. Och det är en ära att vara här idag. Jag hoppas att ni har haft ett jättefint event hittills. Och nu vill jag kalla dig upp på fötterna ifall du har suttit en stund. Allt börjar med en bra hållning och bra energi. Så stig upp, skaka av dig lite. Du kan göra lite ansiktsgymnastik, göra några x-hopp eller squats kanske. Och få blodet att cirkulera i systemet så får vi lite ny energi i kroppen. Allt börjar som sagt med en bra basposition oberoende var du talar, kommunicerar, växelverkar med människor. Och det är det allt börjar från. Så vare sig du sitter eller står, ta god hållning, god energi, ett litet leende på läpparna, höj ögonbrynen och så kör vi. AI intar scenen. MySpeaker Rhetorich, den nya superassistenten för framtidens talare och experter. Det är vårt tema idag och det ska vi tala om nu i kommande 30 minuters tid. Vårt mål på MySpeaker Rhetorich är att göra världen bättre ett talat ord åt gången. Det må låta lite klyschigt och sådär. Det skulle kunna vara målet för vem som helst, någonting som vi bara skriver ner på papper. Men det stämmer. Det är nämligen vad vi är ute efter och speciellt nu med Rhetorich. Vi hjälper ledare och experter att tala mer övertygande och växa sina företag med hjälp av banbrytande artificiell intelligens och ett globalt nätverk av coacher och talare. Och det här är vad vi gör och jobbar med dag ut och dag in. Och orsaken till varför vi gör det här är att det är liksom en av de relevantaste kompetenserna i dagens arbetsliv. Framtiden är kommen och det betyder att vi har att göra med teknologi och artificiell intelligens dagligen. Världen förändras i en allt snabbare takt. Det sker nya banbrytande innovationer varje dag och vi kan inte längre ty oss till de kunskaperna vi har haft tidigare. Forskning inom HR visar att sociala kunskaper, sociala kompetenser inkluderat presentationsteknik och retorik, det vill säga att kunna tala, att kunna skapa slagkraftiga budskap. Det är en av framtidens viktigaste arbetslivskompetenser. Sådana kompetenser som tidigare har värdesatts, till exempel kodning och andra dylika kunskaper kan i dagens värld allt oftare tas hand om av teknologi och artificiell intelligens. Men någonting som den inte ännu lyckas kompensera är talarförmågan. Kunskapen att skapa slagkraftiga budskap, kunskapen att kommunicera effektivt, kunskapen att leda med ord. Och det är ju det som all kommunikation, all verksamhet, också affärsverksamhet i dagens värld egentligen handlar om. Och ledarskap i allra högsta grad. Vi bombarderas dagligen av otroliga mängder information. Och
för att göra oss själva hörda, för att göra oss själva sedda i den här världen, så måste vi stanna upp och fundera på hurdana budskap vi faktiskt förmedlar och hur vi kan göra det på bästa möjliga sätt. Tekniskt sett kan vi med artificiell intelligens, ChatGPT till exempel, kanske det kändaste av exemplen, skapa nästan till perfekta presentationer och tal som vi kan finslipa in i det sista. Men om vi inte lyckas nå människan bakom kameran, bakom skärmen, så har vi misslyckats. Det vill säga, därför vill vi kombinera AI med det mänskliga. Det vill säga, människonära coaching med dessa tekniska hjälpmedel. Då vill jag fråga dig om du någonsin känt dig nervös över att tala inför publik. Vet du den där känslan när hela teamet sitter kring bordet? Ni har en ny kollega som just har joinat gänget och så ber de er att alla, var och en i sin turordning, presentera sig. Berätta vem du är, vad du gör, vad du tycker om att göra på fritiden. Och så börjar hjärtat bulta. Och svetten rinna. Och munnen torkar. Och du kan inte överhuvudtaget fokusera på vad någon annan säger. För det enda som du tänker på är vad du ska säga själv. Har du någonsin varit med om detta? Jag brukar tycka att sådana här presentationsrundor, efter att ha insett att det sällan är någon som lyssnar till vad de andra säger, då alla funderar på vad de själva ska säga för att inte göra sig själva till åtlöje. Så sådana här presentationsrundor är egentligen inte så effektiva sist och slutligen, för att det är slöseri med tid, för att vi lär oss inte egentligen i den setupen känna varandra. Så det är väldigt humant, det är väldigt vanligt, det är väldigt naturligt att känna sig nervös inför att tala inför kollegor, publik, kanske till och med familjemedlemmar. Och vad den här rädslan egentligen har att göra med är ju de facto det att vi har en rädsla av att bli utskrattade, att bli utlämnade från gruppen. För då vi bodde på savannen flera tusentals år tillbaka, så var det risk att ifall vi hamnar utanför gruppen, ifall vi blir utelämnade, så kan det när som helst hoppa fram något rovdjur, ett lejon, en tiger, bakom någon buske. Och då, ifall du inte har dina närmaste där, eller din tribe, så innebär det sannolikt att ditt liv tar slut där. Så det är en väldigt primitiv känsla som den här nervositeten är. Det är kroppens egna doping, det är kroppens egna sätt att förbereda dig inför en prestation som är viktig för dig. Och vad det här har att göra med ormar, som ni ser här på bilden, så det är ju förstås det att ormar är enligt flera forskningar, mycket forskning tyder på att ormar är den största rädslan som människor har. Människor är räddare för ormar än vad de är för döden, sjukdomar, olika saker, bilkrockar, you name it. Det är ormar som toppar listan. Och det är ju en ganska irrationell rädsla egentligen. För de flesta av oss bor i en stadsmiljö nu för tiden. Men den här rör sig just från den här negative bias som vi har inbyggd i våra hjärnor. Vi ser hot, vi ser skräckscenarier, vi ser det som kunde ha gått bättre, eller det som den där ena feedbacken som inte var så positiv. Vi lägger märke till det för att det är en överlevnadsinstinkt som vi har. Och detsamma gäller mötesrum, detsamma gäller scener, detsamma gäller olika situationer där vi har möjlighet eller ombeds att dela med oss av våra åsikter och tankar. Till och med 50% av människor väljer att sitta tysta, till exempel i mötesrum, enligt forskning. Vilket då betyder att hela 50% av potentialen bland er personal till exempel går till spillo. Och vi har inte råd med det i dagens värld. Vi vill ju ta vara på den potential som vi har bland våra anställda. Så rädslan av att tala inför publik, oberoende om det handlar om en person eller 100 eller 1000, så den är verklig. Men den går att jobba med. Som tredje har vi då bristen på kunskap, bristen på utbildning inom det här. Konsten att tala med slagkraft och presentera effektfullt och liksom faktiskt nå fram med
kristallklara budskap som väcker känslor hos åhöraren, den är en konst som går att lära sig. Men vi har inte blivit inlärda det här, som till exempel i USA där man studerar public speaking och argumentation och negotiation skills, olika ämnen som har med det här att göra ända från barnsbenen. Då har man hunnit under tiotals år få övning inom någonting som vi här i Norden inte är vana att få i skolan. Jag har själv studerat ekonomi och jag kan inte komma ihåg en enda kurs där jag skulle ha fått med mig någonting som har med retorik eller presentationsteknik att göra. Jag har gjort sådana misstag vid väldigt viktiga tillfällen som känns det är riktigt hemskt att tänka tillbaka till dem numera, för att vi hade jättebra, lysande idéer som vi ville sälja, pitcha till exempel en domare i en marknadsföringstävling. Men vi hade inte fattat att vi måste satsa på den där leveransen av budskapet. Även om vi hade en solklart lysande toppenprodukt så gick det inte vägen, för vi fattade inte att vi måste liksom sälja den. Så vi har inte fått utbildning inom det här, och det är som sagt en konst som var och en av oss kan lära sig. Ingen föds till en utmärkt talare, utan det är repetition som leder till resultat. Och det är där vi måste få till stånd en förändring. Och så har vi förstås brådskan. Brådskan som vi alla lever med i dagens värld. Vi har mer bråttom än vad vi någonsin har haft. Vi får bombardemang av meddelanden, budskap, mail, to-dos, tasks, uppgifter, projekt. Allt möjligt från alla håll och kanter under alla tider på dygnet. Så hur ska vi då lyckas stanna upp och faktiskt reflektera över våra kommunikationsfärdigheter? Det är en bra fråga, men den har vi ju med Rhetoric då lyckats lösa. Så här ser vi de 4 F:n, Fear, Future, Failure and Frenetics på engelska, som vi med Rhetoric besvarar. Det vill säga, då ska vi ta oss en titt på vår nya superassistent, MySpeaker Rhetoric. Vad är MySpeaker Rhetoric? Som simplast så behöver du din laptop. Och så behöver du registrera dig på plattformen. Och så spelar du in en video, laddar upp den och får feedback på dina talarkunskaper. Hur väl har du pauser? Hur väl varierar du tonen? Hurdana ordval gör du? Använder du utfyllnadsord? Hurdan profil har ditt tal? Hur ser det ut? Hur låter du? Hur kraftfullt talar du? Som simplast är det handlar om. Och här ska vi ta oss en titt på själva metoden. Bli inte rädd nu, för det här ser lite det händer ganska mycket på denna sida. Men Rhetoric är som sagt då ett unikt AI-drivet verktyg för utveckling av dina kommunikationsfärdigheter. Och som sagt så startar det där i övre vänstra hörnet. Du laddar upp en video och så får du en prestationsanalys som ger en inblick i var du rör dig vad gäller dina kommunikationsfärdigheter för tillfället. Utgående från detta får du en personlig läroplan som sen möjliggör att du fäster uppmärksamhet vid de punkter som skulle vara bra för dig att utveckla och satsa på. Du kan gå igenom olika material, både i form av videon, text, övningar, uppgifter. Vi har byggt upp en 24/7 talarskola som möjliggör för dig att när som helst, när det passar dig, satsa på dig själv och investera i dina kommunikationsfärdigheter. Så vi har robotiken och så har vi den här utbildningsbiten, men så har vi också communityn. Vi kan skapa de bästa talen med hjälp av robotik, men vi vill ju se till att det faktiskt landar rätt hos våra åhörare. Och där kommer våra coacher och kollegor in i bilden. Vi har byggt upp en interaktiv plattform där du kan få stöd av dina kollegor, medarbetare. De kan ge dig feedback som hjälper dig att utvecklas och bli ännu bättre på ditt substansämne, men också
förmedlandet av det åt dina åhörare. Och det här handlar då om The Big Six, vår unika lösning till vad Aristoteles i tiderna talar om som etos, patos och logos. Och då ska vi titta lite noggrannare på dessa. Här ser vi nu den kvantitativa analysen, det vill säga det som AI, Rhetoric-plattformen, ger åt oss som resultat på vår video. Vi kan begrunda oss i röst och rytm, det vill säga saker som flyt, variation i tonhöjd, ljudstyrka, tempo, pausering, tonhöjd, upplevd ljudstyrka och så vidare bortåt. Vi kan också titta på våra ordval, hur komplext ordförråd vi har. Och så kan vi titta på talets personlighet, det vill säga det som grundar sig på the big five personlighetsmodellen. Vår öppenhet, samvetsgrannhet, extroversion och så vidare. Det här är det som själva AI ger oss, och som vi tidigare sa så vi kan skapa utmärkta tal med hjälp av till exempel ChatGPT. Men om vi inte når fram till människan, om vi inte når fram till vår åhörare och faktiskt lyckas väcka någon ny tanke eller någon ny känsla hos människan, så då har vi inte lyckats så väl som vi kunde ha lyckats. Det här är vår globalt unika lösning till de mänskliga drivkrafterna bakom ett slagkraftigt tal. Vi kallar det The Big Six, och vi kallar det The Big Six för att vi har 6 stycken olika punkter som vi vill titta på. Först och främst så har vi trovärdighet. Trovärdigheten grundar sig på din karaktär, din kompetens, hur väl villig du är, hurdan bild du ger av dig själv som talare, som expert inom ditt område. Så har vi autenticitet, det vill säga din äkthet, hur genuin du tycks vara. Och allt det här baserar sig nu på din lyssnares, din åhörares upplevelse av dig som talare. Sen har vi närvaro. Närvaro är A och O i allt. Så länge du är närvarande så kan du gå igenom 50% av det innehåll som du har tänkt gå igenom, och du får större slagkraft i stånd för att du bemöter din lyssnare där hon eller han är just då. Och du kan läsa av utrymme, du kan läsa av de responser du får, de reaktioner du får, och du är bättre i kontakt med din lyssnare än om du bara kör ditt race, talar din sak och inte överhuvudtaget lägger märke till vad som händer omkring dig. Så närvaro, allt i allo, både vad gäller live-uppträdanden, live-tal som online. Online betyder det förstås att du ska titta in i kameran och inte på rutan på dig själv, vilket vi ofta gör. Så till näst får du gärna testa, ta fram din telefon och öppna kameran, ta en selfie där du tittar dig själv i ögonen, och sen tar du en till selfie där du tittar in i kameran, det vill säga den där lilla punkten som finns där högst upp i hörnet eller i mitten på rutan. Och så jämför du dessa två. Och så funderar du hur det här ser ut på datorn när du är på Teams eller Zoom eller Google Meet. Det var närvaro. Nästa har vi likability. Det handlar om hurdan bild människor får av dig, hur välvillig du är du lätt att närma dig, känns du som en trevlig person, Så har vi övertygelse som handlar om hur väl du lyckas förmedla ditt budskap, det vill säga är ditt kroppsspråk, dina gester, dina miner, din icke-verbala kommunikation, är den i linje med ditt budskap? Talar du samma budskap på alla plan? Enligt vissa undersökningar som dock har kritiserats men ändå ger oss en liten inblick i hur stort värde kroppsspråk och nonverbal kommunikation faktiskt har, så består endast 7% av ditt helhetsmässiga budskap av det du faktiskt säger, medan 38% är tonläge och röstanvändning och 55% är kroppsspråk. Så om du förmedlar ett annat budskap med ditt kroppsspråk, till exempel, jag är nu jättesocial och tycker jättemycket om att vara här idag, men egentligen så skulle jag nu hellre vara någon annanstans. Så då är ditt kroppsspråk inte i linje med det du säger, och då tror människan
omedvetet på ditt kroppsspråk. Det vill säga, de är inte i linje, du har misslyckats i att faktiskt övertyga din lyssnare. Och sist men inte minst, storytelling. Väldigt, väldigt viktigt att paketera våra budskap i annan form än bara listning av data och fakta och siffror och procenttal, utan faktiskt få vårt budskap att vakna till liv. Ta våra lyssnare tillbaka till lägerelden, som igen för den primitiva människan, vi sitter där kring lägerelden, diskuterar saker och ting. Det är vårt naturliga sätt att förmedla information. Så dessa 6 stycken drivkrafter är det som faktiskt får vårt tal att nå fram eller inte. Och det är alltid subjektivt. Alltid subjektivt. Det finns inget objektivt rätt svar på det här. Och då får vi ofta frågan att okej, nu när vi laddar upp våra videon på plattformen, händer det nu så då att vi får att vi alla blir likadana talare, vi låter likadana, vi värdesätter samma aspekter? Så svaret på det här är ju förstås nej. Vi vill inte vara annorlunda, eller på skalan från att vara lika som alla och annorlunda, så vi vill inte vara lika alla och inte önskvärda, det vill säga normala. Vi vill inte heller vara allt för personliga, det vill säga sticka ut ur mängden men inte kanske ha något nytt att komma med. Men vi vill inte heller vara perfekta, det vill säga komma med någonting nytt men vara lika som alla andra till sättet, till personen. Utan vi vill ju vara unika och själva krydda vårt budskap med vår personlighet så att det är endast vi som kan leverera det budskap vi har på det sätt som vi förmedlar det. Så positiva unikheten är det som vi strävar till. Det vill säga det att du är du och jag är jag och alla får vara sig själva. Om du inte är stand-up-komiker så behöver du inte stressa för det. Du behöver inte gå och ställa dig framför människor och börja skämta och ha dig, utan du får satsa på dina styrkor. Målet med Rhetoric också är att hitta ett sätt att uppträda, hitta ett sätt att hålla tal och presentationer där du får vara dig själv och du får stråla som den du är. Både som expert och som människa. Det vill säga våga krydda ditt budskap med den du är, med dina exempel, med dina historier. För det är på så vis som du skapar en kontakt med din publik. Den dagen som jag insåg det här själv, personligen, att som bäst är ju att presentera och tala inför människor. Det innebär bara det att jag kommer dit, vågar vara mig själv, vågar låta min energi och min personlighet synas, vågar tala min sanning, det vill säga mina tankar, mina åsikter, det som jag tror på, vågar låta det höras och synas. Det är inte mer än så. Det behöver inte vara mer än så. Det behöver inte innebära att du drar på dig en mask varje dag och så försöker du vara den där experten som aldrig gör något fel, robotlikt, tråkigt till och med. Du får vara operfekt. Du behöver inte vara perfekt. Så det är vårt mål, positiv unikhet. Nåja, vem har då nytta av det här? Jag vågar påstå att var och en av oss som sitter här idag, var och en av oss, vi är alla influencers, oberoende vad vi jobbar med, vad vi har för uppgifter, vad vi har för roller i vardagen. Vi är alla influencers och vi sitter alla kring köksbordet, middagsbordet, varje kväll. Kanske med en kompis, kanske med en familjemedlem, kanske med kollegor. Men vi påverkar varandra varje dag i olika sammanhang. Inte enbart i arbetslivet. Så var och en av oss har nytta av det här. Vi har jobbat med chefer, ledare och direktörer, försäljningsproffs, HR-proffs, marknadsförare, kommunikatörer, projektledare, you name it. Publika företag, privata företag, organisationer, föreningar, olika typs proffs inom olika branscher. Och det funkar för oss alla. Och det är en väldigt väsentlig kunskap att ha. Och som senast så har vi analyserat till exempel de 50 största bolagens VD:ns talarförmåga på Helsingforsbörsen. Det här gjorde vi i slutet på 2023 och resultaten kom ut i början av detta år. Så det var intressant att märka hur bland de topp 15 bolagen, topp 15 talarna, så bland 50 första
bolagen så fanns endast 6 kvinnliga vd:n. Och alla dessa 6 kvinnliga vd:n fanns bland de 15 mest inflytelserika talarna. Och kvinnorna och männen skilde sig så tillvida att kvinnorna fick bra poäng i speciellt storytelling och omtyckbarhet, likability, medan männen framstod som speciellt trovärdiga och inflytelserika. Så väldigt intressanta resultat som tyder på att det lönar sig att satsa på dessa kunskaper. Och vi alla har vår profil, vår talarprofil, och vi alla har våra styrkor men också det som vi kan jobba på. Och till våra användares, våra klienters stöd har vi då en internationell pool av toppcoacher som jobbar inom media, marknadsföring, affärsliv, juridik, teater, olika branscher. Vi har väldigt bred bas bland våra coacher och vi jobbar på 6 olika språk: finska, svenska, engelska, spanska, tyska och franska. Och snart även här i Sverige kommer vi publicera våra nyaste coacher. Så vi är den enda talarbyrån i världen som faktiskt erbjuder en sån här plattform och möjlighet att utveckla talarkunskaper, kommunikationsfärdigheter också inom olika branscher. Så vi är väldigt stolta över det här, och som vi kan se här på bilden så har vi också väldigt bra filis. Så det är roligt att jobba med någonting som känns så värdefullt och så meningsfullt som det här. Men är du redo att inta scenen med Rhetorich, din nya superassistent? Du och ni, var och en av er, har nu en unik möjlighet att testa plattformen kostnadsfritt. Ni kan skanna denna QR-kod som syns här på rutan, och ifall vi kan vara till vad som helst för hjälp för ditt team, ditt bolag, din grupp, så får ni jättegärna vara i kontakt med Vanja som sitter här i Sverige, även med mig såklart, men Vanja i första hand, och så hjälper vi jättegärna till. Tusen tack för det här. Nu vill jag ge er en liten inblick i vad som egentligen händer på plattformen. Och som vi har sett här idag redan tidigare så har Antonia, som synts på skärmen, även låtit oss ladda upp en video på plattformen där vi får analysera, eller Rhetorich får analysera Antonias talarkunskaper. Så vi kommer att kika på hennes styrkor och eventuella utvecklingsområden nu till näst. Det här blir spännande. Yes. Då fick vi resultaten framme här, och Antonia har alltså spelat in en liten videosnutt på 6 minuter som vi har laddat upp på plattformen, och den kommer vi kika på nu en kort stund till näst. Varmt välkomna! Så kul att få visa upp den här härliga studion som vi är idag i. Vi kommer få höra lite mer från Janne som roddar det här. Och bara jättetacksam för att ni har valt att dyka upp här hos oss idag. Jättekallt ute men så krispigt och härligt. Så att, jag tror att det här kommer bli bra. Yes. Och då kan vi titta på resultaten. Först och främst vill jag tacka Antonia för den här möjligheten. Det är alltid lite, man stiger lite ut dit på obekvämlighetsområdet när man låter sig när man låter någon analysera ens prestation på det här viset. Så stora applåder till Antonia som faktiskt har en helt jättesprudlande härlig energi. Hon talar väldigt proffsigt, hon är faktiskt väldigt övertygande och väldigt duktig på det hon gör. Men för att vi alla har våra styrkor så har vi ju alla också våra potentiella fallgropar. Och personligen kan jag också känna igen mig i det att när man är väldigt ivrig över någonting, när man är väldigt taggad över någonting, så kan det hända att man talar lite snabbt. Så som vi ser här så har Antonia ett väldigt bra
helhetsmässigt resultat, 77 poäng av 100, helt superresultat. Hon talar med härligt sprudlande energi. Hon har en hörbar röst som är väldigt trevlig att lyssna till. Flytet är stundvis lite hit mot det röda. Det vill säga, det kunde till exempel pauser och andningspauser för det första för henne själv, men också lite lugnare tempo hjälpa med. Till näst har vi variation i tonhöjd, ljudstyrka och tempo. Och ofta om någon låter monoton, vilket Antonia inte gör överhuvudtaget här, men om någon låter monoton så är det för att vi inte har tillräckligt med variation i tonhöjd, ljudstyrka eller tempo. Eller alla dessa. Och här ser vi att Antonia har nu väldigt mycket variation i tonhöjden, så den kunde kanske lite dämpas. I ljudstyrkan är på bra nivå och variationen i tempo är också ganska stor. Det vill säga det är mycket variation i när hon talar lugnt och sen talar hon igen med ganska bra fart och så vidare. Så hennes energi är helt tydligt påtaglig. Den för med sig, hon talar snabbt, vilket är bra för den kan kännas väldigt uppiggande och smitta av sig. Men då kommer det ju alltid med fallgropen att det blir för mycket på för kort tid. Och där hjälper då pauser. Genom att stanna upp nu och då stundvis, ta en andningspaus, kanske ta en klunk vatten ifall det känns som att man själv behöver samla sig lite, så är det alltid ett bra tips för vem som helst som talar att komma ihåg att vara tyst alltid nu och då. Men till näst har vi upplevd ljudstyrka, den är på bra nivå. Tonhöjd, hon ligger där var kvinnor generellt idealt ligger. Det vill säga, vi ser här att det här funkar med en klassisk trafikljusmodell. Det vill säga, vi har rött, grönt och gult och vi vill idealt ligga där på det där gröna området. Tempo som vi ser här varierar från språk till språk. 161 ord per minut i genomsnitt är en ganska bra takt. Så det ligger lite över det där gröna där. Så det är bara någonting som lönar sig att vara medveten om så att det inte blir för snabbt tempo. Vad gäller ansiktsuttrycken så är de på väldigt god nivå. Mycket ansiktsuttryck, många miner som gör att det är trevligt att titta på. Det vill säga, ivern syns även i ansiktet. Sen om vi tittar på ordvalen så har hon inga utfyllnadsord, vilket är perfekt. Använder vi oss av utfyllnadsord som liksom eller så att säga eller vad skulle det kunna vara? Like, you know, really. Så funkar det som ogräs i trädgården. I viss mån är det helt okej, men finns det för mycket av det så kan det hända att fokus går över i det. Och det vill vi undvika. Vad gäller komplexitet så är det väldigt lättbegripligt språk. Ingenting där. Det lönar sig att vara medveten om ifall man talar till exempel inom ett branschspecifikt event, så är det bra att vara medveten om det finns olika folk med olika kunskap, olika förhandskunskap om ämnet, så är det bra att säkerställa att man talar med tillräckligt lätt språk. Och då kommer vi till talets tone of voice eller karaktär. Och det här är nu inte Antonias karaktär, utan det är karaktären på det här specifika talet som hon har laddat upp på plattformen. Och här grundar vi den här analysen på The Big Five, som är en av världens mest undersökta personlighetsmodeller. Och som vi ser här så är Antonias profil mestadels, den är ganska typisk för en expert. Det vill säga, hon är väldigt öppen. Hon är samvetsgrann, det vill säga har koll på det hon gör. Väldigt ordningsam, duktig, koll på liksom strukturen så att säga. Har ett bra grepp om sitt ämne, helt tydligt. Vad gäller extroversion ligger hon mellan introvert och extrovert, det vill säga någonstans här i mittzonen. Samarbetsvillighet.
Här har vi samarbetsvillig, icke samarbetsvillig. Betyder ju inte att man inte vill samarbeta med folk, men här ligger hon intressant nog ganska långt hit till vänster, vilket betyder att man vågar utmana, man vågar ifrågasätta, man vågar ställa frågor. Om man skulle befinna sig i den här ändan så skulle det betyda att man är väldigt välvillig och alltid tillmötesgående och vill att alla ska ha det bra och vara till lags med alla. Sen vad gäller känslomässighet så är hon väldigt stabil. Så ganska vanlig struktur här för en expert inom branschen. Sen, det här är ju som sagt den här kvantitativa analysen som AI har gett oss. Sen det som faktiskt betyder någonting, som faktiskt ger oss svar på om vi har nått fram till våra åhörare, så det är ju då community feedbacken, det vill säga the big six, den här prediktionen som är vår unika lösning på talets slagkraft. Och här ser vi då, vi kikar på trovärdighet, likability, autenticitet och närvaro, övertygelse och storytelling. Och de här kärnorna nu som syns här, så har alltså Rhetoric-plattformen, den här teknologin, gett som estimat på Antonias tal, hur väl hon når fram med sitt tal. Väldigt trovärdig, övertygande, men sen närvaro och storytelling samt likability och autenticitet finns att förbättra enligt AI. Ofta har vi här i Norden utmaningar med speciellt storytelling, för vi är vana att presentera data och fakta så här och vi tänker att okej, men det här säljer sig självt. För det är ju en bra produkt, eller hur? Istället för att vi ska förstå att vi måste ju faktiskt sälja det. Som amerikaner, som folk på annat håll i världen. Det finns de som är väldigt duktiga på det här. Så där har vi att lite fokusera på generellt i dessa länder här uppe i norr. Men ja, annars en ganska typisk prediktion, typiskt estimat på the big six som vi är väldigt stolta över, som utvecklas hela tiden och som faktiskt säger åt oss hur väl vi lyckas nå fram. Vilket inte är en självklarhet i dagens läge, så därför lönar det sig att faktiskt jobba på det och utveckla det. Och repetition, det är det som gäller. Tusen tack för mig. Nu över till Antonia tillbaka. Tack ännu Antonia för denna analys. Tusen tack Anna. Jag hör ju att jag har lite att jobba på, men jag måste också säga att jag är faktiskt väldigt nöjd med analysen. Men som den tävlingsmänniska som jag faktiskt är, så är det såklart saker och ting jag kan förbättra. Jag kommer ha the big six i åtanke. Jag ska försöka prata lite långsammare. Jag ska också försöka andas mellan orden. Och någonting som jag är otroligt överraskad över är att jag inte använder utfyllnadsord. Ni kommer få höra till mig i en lite längre session om eventdata lite senare. Så vi får väl se om jag håller mig till de här tipsen och tricksen som jag har fått av Anna. Men det här var en otroligt intressant session och jag kommer ta med mig otroligt mycket från detta som Anna har presenterat idag. Tusen tack igen Anna!